Allt fler bitar ser ut att falla på plats vad gäller den kommande The Sopranos prequel-filmen The Man Is Saints of New York. Nu står det klart att ingen mindre än James Gandolfinis son, Michael Gandolfini, ska iklä sig i rollen som den livskrisande sophanteringskonsulten Tony Soprano. TV-historiens mest älskvärde sociopat-maffiaboss kom att bli James Gandolfinis stora paradroll, detta i serien som markerade början för den TV-guldålder som löper ända till idag. Stora skor att fylla med andra ord för 19-årige Michael Gandolfini som förvisso inte är alldeles oerfaren när det kommer till skådespeleriet. Trots sin ringa ålder har han redan synts i serien The Day och så skymtat förbi i en mindre roll i storfilmen Ocean's 8. Vad gäller porträttlikheten är onekligen Michael Gandolfini ett spännande val av skådespelare för att gestalta än den unge Tony, vilket inte direkt minskar peppen inför The Man Is Saints of New York. Sedan tidigare är det känt att seriens skapare David Chase är medförfattare till filmens manus. Handlingen är förlagd till 60-talet och gissningsvis kommer flera karaktärer ur serien att dyka upp i filmen. Café håller tummarna för att Pauli Walnuts-Gualtieri får en framskjuten roll. Exakt när filmen får premiär är inte klart men det lär dröja till åtminstone 2020 då rollbesättningen alltjämt pågår i skrivande stund.